Alltså, herre min gud, vilken lång det är lagen streak. Alltså, seriöst. Alltså, jag måste ta en screenshot. Screenshot. Jag tog 3 screenshots. Jag tog 3 screenshots. Här är mitt hus. Jag tappar min död i loggen. Så, ja. Okej. Jag har den här. Så har jag 2 till japanägg. Jag ska få alla japanjudon. Om jag fick en legendary, herregud. Ja, om jag får en legendary så vill jag come to buy. That was a little weird. Okej. Vad gör ni hos lekpark? Varför kan inte du få någon nid för? Jag har faktiskt 2. Hej. Oj. Like you egg. Så, nu kommer jag få en legendary. I like you egg. Come with me. Vänta, är det små blommor? Åh, det är små blommor.